Ja, snön och halkan har orsakat en hel del trafikolyckor i Örebroområdet under dagen. Bland annat här på Mosåsvägen där två bilar frontalkrockade vid 11-tiden i förmiddags. Men inte heller där kom någon person till skada. Men trots ett mycket besvärligt väglag så var det inte alla som tog halkan på allvar. Ja. Oj, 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 vilken galning. Ni får ta det försiktigt om ni ger er ut på vägarna.